nya arbetare, bönder och soldater, är de förtryckta folkens bundsförvanter och kamrater. En förebild som Kina är för kampen vi skall föra. Vill imperialisterna till varje pris förgöra. Vid Kinas gränser står de nu med bomber och kanoner. Men östen lyser röd och 700 miljoner kinesiska kamrater står beredda att försvara sitt land och oberoende mot reaktionens snara. Kinas folk står enad under ledning av partiet, ett föredöme, en symbol för socialism och frihet. Och går vi samma väg som Kinas revolutionärer och övervinner liga då blir världens proletärer.